Största delen av föreställningarna, om det talas på svenska så är PowerPoint på finska, talas det på finska så är PowerPoint på svenska. Och har ni frågor eller någonting sånt här under dagens lopp så får ni använda ert eget modersmål. Och om det är någonting ni inte förstår så får ni nog säga att får jag det på finska, för vi har nog här de som kan översätta i så fall att. Och förrän vi börjar dagen så ska jag berätta några sådana här saker om det här, om den här dagen. Och varför jag har kommenderat er på första till sjunde raden är på det, har den orsaken att vi har streaming här. Och skulle vi sitta riktigt utspridda i salen så skulle det se ut som ingen skulle finnas här, för den här salen är stor. Och när ni vill fråga någonting eller ni har någon kommentar så önskar jag att ni väntar att ni får mikrofonen. För fast vi här i salen hör, så om inte man använder mikrofonen så kommer det inte med där på streamingen. Och då hör inte de som följer med någonstans ute i Finland. Och det finns en trådlös nätförbindelse här och den adressen finns där på slidens längst ner om ni behöver och vill ha kontakt. Det finns också en där, vi har också sidor på sociala medier. Och det är önskevärt att om man vill kommentera så kan man sätta in dit. Och det är den där Risuaita och Ikioma. Om man skriver dit som det står där nere också. Och idag så har vi ju då det här svenska tillfället. Vi har haft 4 finska tillfällen i Seinäjoki. Nämä Seinäjoki är imorgon. Det är Tammerfors, Kokkola, Jyväskylä och nu är Vaasa. Visst är det så? Ja, jag tror så. Och det där dagen har gått ut på det att vi har lite fått höra om vad det här spretsprojektet innefattar. Och sen har vi fått en sån här kalkylerad bild av hur vår verklighet ser ut. Och idag får vi då från THL lite uppgifter om att hur Vaasas Österbottens del ser ut. Sen kommer Pia Vähäkangas som är det där, måste jag se vad det heter på finska, hon är agent, inte 007 men någonting nära på. Så hon kommer att presentera någonting och så kommer hon att dra den här paneldiskussionen här efter kaffepausen. Och kaffepauskuponger sålde de där i aulan då ni kom in. Och om inte ni hann köpa så tror jag nog att man får betala där i Amiga också med pengar. Sen hade jag ett sånt där på samvete. Någon kom i samtidigt som jag in hit som har en svart längre toppajacka. Och hon glömde att ta sin narikkalapp. Så om någon känner för sig så finns lappen där uppe. Jag lovar meddela. Så att ingen behöver få hem utan jacka. Och den här vaktmästaren där, så hon sa att det var någon som talade svenska, så jag kan tala svenska. Och sen någon där inledningsord på den här dagen, så vi är inför stora sådana här förändringar i Finland. Och vi vet alla att äldreomsorgen är en ganska stor satsning för både kommun och stat och kommer att beröra oss alla på ett eller annat sätt. Vi blir alla äldre. Eller så har vi någon äldre som behöver vård och omsorg. Och idag har jag ett sådant där ypperligt tillfälle att tacka Vaasa stad. För Vaasa stad har gjort ganska mycket. De har byggt ganska många väggar och annars också satsat på äldreomsorgen mycket. De har varit med i den här kommunprojektet där man har satsat på innehållet och inte bara på de här väggarna. Som jag från Regionförvaltningsverket ser så tror jag att den lättaste delen egentligen är att ändra på strukturer. Det svåraste som vi har framför oss är nog att ändra på tankarna och förfaringssätten i våra egna huvuden och vårdarnas. Som det ser ut idag så vårdar vi vårdar mycket bra och vi gör en stor insatsning. Men jag tror att i framtiden så måste vi också börja satsa på den här sociala biten som nog när man gör de här inspektionerna så ser ganska tunn ut. Och det är kanske en sån där som vi har vårdpersonal som arbetar på de här effektiverade boenden. Och det är ju ett boende. Och jag har lite, när jag går mina ronder så brukar jag intervjua de här åldringarna. Jag brukar fråga att vad är det som de önskar sig? För jag tror ju att jag vet, men inte vet jag ju. Bara från min egen synvinkel så kan jag tänka hur det skulle
se bra ut. Och då kommer nog det där som jag också själv har sagt, att när jag blir äldre så kan man lämna det där att torka mellan tårna och putsa mina öron om de gör någonting med mig. Och det där kommer ofta att jag får mycket bra vård, skötarna är jätteduktiga men vi har ingenting att göra. Och sen när man diskuterar det här vidare så då kommer det här att de här säger att det är ju de här människornas hem. Att de skulle kunna torka bord eller någonting annat, så kommer det, men de har inte hygienpass. Att det är nog våra inställningar som behöver lite ruckas i också. Att det faktiskt är det här effektiverat boende, så det är de här människornas hem. Men ganska långt så är det ändå att det är nog ännu anstalter. Och jag tror på att för att klara den här biten så behöver man också lyfta den här sociala biten ganska starkt fram. Både inom de här boende men också i hemvården. Om vi strävar efter att äldre människorna ska bo hemma så länge som möjligt, så behöver de också någonting viktigt att sysselsätta sig med. I tiderna när jag arbetade på Ropane så fick vi in en äldre dam, så sa hon det där som ofta står i svenska böcker nu: bevara mig för sysselsättningsterapeuten. Men ändå så finns det ett behov av att göra någonting. Kanske inte att sitta och pyssla, men att göra någonting som gör att min vardag är värdefull. Och idag får vi många tankar, många synvinklar på en annorlunda framtid. Och i panelen har ni möjlighet att fråga panelisterna om olika saker. Nu ger jag ordet åt Anja Noro som kommer och det där berättar om spetsprojektet. Och hon talar finska men sliderna är på svenska. Varsågod.